Det är morgon på en av kustflottans ankarplatser. Fartygen ligger med ångan uppe, beredda att gå ut på sina vanliga övningar. Eller, om läget skulle kräva det, skydda våra kuster mot fientligt anfall. Farfar var ju en väldigt omtänksam och snäll person. Han älskade ju sina barn. Och han hade flera sår, skrek jävlar, jävlar, jävlar hela tiden. Jag satt inne i smedjan och svetsade. Och jag satt så att jag hade hela fönsterbladen bakom ryggen. Vi ska idag ta oss tillbaka 80 år i tiden till dagen då 3 svenska jagare gick under. Det här är en historia som inte kommer att sluta lyckligt. En av de värsta katastroferna i marinens historia. Jagarna togs upp, men kan det ligga någonting kvar på botten? En liten fråga, är det vi som ska åka med er? Ja, jag tror det. Får vi... Det är bara att kliva på. Ja, tack. Tja! Tjena! Välkommen in. Tack så jättemycket. Hur ser liksom botten ut här ute där fartygen sjönk? Den är ganska mjuk och dålig liksom för vår skull om vi skulle dyka och plocka upp någonting eller försöka hitta någonting. Det göms ganska väl i dyn liksom. Man får känna sig fram. Ja, lite så är det. Klockan är strax före 10 förmiddagen denna klara dag den 17 september 1941. På ön Märsgarn i Horsfjärden utanför Stockholm så har kustflottan övning. Pansarskepp, jagare och flygplan tillsammans med flera hundra sjömän. Allt är frid och fröjd tills helvetet bryter ut. På en brygga lite längre bort står Gun Adolfsson och hennes syster Sigrid och väntar på pendelbåten. I skyn så ser de svenska stridsflygplan som verkar ha någon form av störtbombsövning. Och det här, det var ingenting ovanligt i sig. Det var världskrig utanför landets gränser och vi var i full beredskap om någonting skulle hända. Systrarna ser hur ett av planen gör en brant dykning och samtidigt så faller ett mörkt föremål från planet ner mot vattnet. Jag var på väg och skulle gå ombord på jagaren Göteborg, men jag stod här borta och tittade på flygplanen som kretsade runt hela viken här. Och jag var väl fördröjd utav den här att jag var nyfiken på de här flygarna. Det är jagaren Göteborg som exploderar först och strax efter det smäller det på nästa jagare, jagaren Claes Horn. 2 fartyg står nu i brand och vattnet täcks av brinnande olja.
Det råder ett fullständigt kaos på platsen. Osäkrade sjunkbomber ombord trasar sönder det som finns kvar av de 2 jagarna och inom 15 minuter så bryts de itu och sjunker till botten. Sen fattar Claes Uggla eld och sjunker. Nu går dykarna ner. Så har de kompasskurs så att de simmar på kompass och egentligen söker en sträcka bort. Och de har fått att de ska söka 100 meter och sen slå tillbaka på kontrakurs då. På så sätt så kan vi skapa ett rutnät. Skulle de hitta någonting så har de med sig en boj ner så att de kommer släppa upp en boj till ytan som kommer markera fyndet på botten egentligen. De som stod närmast dog omedelbart och luften blandades med splitter och likdelar som spred sig ända in över stranden. Matroser som överlevt kastade sig i vattnet och simmade genom brinnande olja mot land medan splitter fortsatte att hagla över dem. De på däcken kastade som kull och de som kunde kröp eller sprang skräckslagna mot land. Flera stupade på vägen och ännu fler blev splitterskadade. Han var nog en av de få som klarade sig på Göteborg. Han kastade sig i vattnet här ner och då hade det redan börjat brinna i oljan som flöt här och han simmade sedan under den här brinnande oljan och han hade ju då hört kollegor som hade blivit inlåsta i sina hytter och han hade hört hur de hade skrikit på hjälp. Det var väl sättningar i fartyget som gjorde att dörrarna hade gått i baklås. De kunde inte komma ut och de följde med jagaren sedan ner i djupet. Olsson, Dannhed, Redholm, Härstedt, Fridolfsson. Det finns en person som har fått hela berättelsen om den här olyckan med sig sedan barnsben. Henrik Fridolfsson har hört den här berättelsen i hela sitt liv. Hans farmor blev nämligen änka 1941. Hennes man, Henriks farfar, omkom i katastrofen. Han gjorde mycket, han var pysslare, han jobbade ju i maskin, han var högbåtsman och satt mycket och pysslade med presenter och grejer och skickade hem och så. Det är klart att det påverkade ju faktiskt hela släkten där ju på den tiden. Högbåtsman S.O.J. Fridolfsson var den här morgonen djupt under däck på HMS Göteborg och förmodligen så hann han inte ens reagera. Farfar var ju en väldigt omtänksam och snäll person. Han älskade ju sina barn. Fast under den tiden så förstår jag ju att då var man ju väldigt mycket borta hemifrån. Och min far hade ju väldigt vaga minnen över sin far då ju. Och de träffades nog säkert inte jättemycket eftersom han då hade mönstrat på och var delaktig i kriget och de uppgifterna som fanns där såklart. Sent i sommar var SR journalreporter med flottan ute till havs. Och bland de bilder som då fångades var det här av våra förlorade jagare, Göteborg, Claes Uggla och Claes Ol. Vår flotta har fått ett hårt slag, men var och en av oss vet att de här båtarna de måste ersättas. Och vi ska inte sky några uppoffringar för att återvinna dem. Man startade naturligtvis omedelbart en utredning. En stor mängd vittnen intervjuades. 14 av de här svor på Bibeln att de hade sett någonting falla från ett av planen. Piloten och flygvapenpersonalen svor på samma bibel att flygplanen var tömda på bomber inför övningen.
Till slut kom fältkrigsrätten fram till 3 möjliga händelseförlopp. En ofrivillig torpedavfyrning, en flygbomb eller så berodde allting på ett sabotage. Sannolikheten talar för sabotage, kom krigsrätten fram till sommaren 1943 och avskrev målet eftersom man inte hade någon misstänkt. Titta där, det är precis det som är kvar av kajkanten då, lite längre bort, där de faktiskt låg 1941. Där kom en boj upp. Bra, fynd. Ingenting. Bra, simma in till kanten här. Hur gick det? Ingenting. Och för dålig sikt? Ja. Då är det arkiven man får gå till. Det är ju, ja. Ja, det är en fridfull plats åtminstone. Ja. Och i krigsarkivet finns detaljer och händelser som gör den här historien än mer märklig. Enligt utredningsmaterialet så hade någon en månad efter katastrofen postat ett brev från centralstationen i Stockholm. Det var adresserat till en herr Johan Bergström. Men brevet hade hamnat fel och den oavsiktliga mottagaren hade öppnat det och kontaktade polisen. Brevet innehöll nämligen en ritning av jagaren Ehrensköld, ett fartyg snarlikt de här 3 som sprängdes. Och så fanns där en skiss av Märskgarn där jagarbryggan särskilt var utmärkt. På ritningen så hade någon med röd penna markerat hur man tog sig ner till ammunitionsförråden. Johan Bergström blev föremål för stora efterspaningar och efter 2 år så plockade man in honom. Bergström var en för detta sjöman som tjänstgjort inom västkustens marindistrikt. Men utredningen ledde ingenstans och allt efter tiden går bleknar minnen och konsekvenserna från händelsen. Vad som egentligen hände den där morgonen i september kommer vi antagligen aldrig att få reda på. Det enda vi kan göra, det är att minnas de omkomna. I nästa avsnitt så ska vi till Karlskrona. Men vi ska långt från sol, vind och vågor. Vi ska ner i underjorden. Jag har seglat runt i världen och varit i månget land. Men aldrig några stränder mitt hjärta satt i brand. Så skydande och häftigt och med så mäktig lödsig som du min stad Karlskrona, du svenska flottans stödsigt.